Wow, Anna! Titta på utsikten. Det är fantastiskt härifrån. Ja, Erik, jag kan knappt tro att vi är så högt upp. Jag har aldrig åkt luftballong förut. Har du? Nej, det här är också min första gång. Så spännande. Tur att vädret är så fint idag. Soligt och lugnt. Ja, vinden är mild. Det känns säkert. Jag var lite orolig för att det skulle blåsa. Ballongen kan inte flyga om det blåser för mycket. Jag läste att piloten alltid kontrollerar vädret först. Bra. Vad tycker du om korgen? Den känns stadig. Ja, den är stabil. Och jag är glad att jag tog varma kläder. Jag också. Det är svalare här uppe än på marken. Se bergen där borta. Är det Dalarna? Ja, jag tror det. Landskapet är så grönt och vackert. Kolla! Där nere är en sjö. Undrar om det är Siljan? Kanske. Sverige har ju många fina sjöar. Det känns nästan som att vi svävar på ett moln. Ja, det är så tyst och fridfullt här uppe. Jag gillar att vi kan se så långt bort åt alla håll. Hur fungerar egentligen en luftballong? Det är varmluft som får ballongen att stiga. Piloten värmer luften med en brännare. Just det. Varm luft stiger och lyfter hela korgen. Och ballongen styrs mest av vinden, inte sant? Ja, man kan inte styra exakt, men höjden kan ändras. Jag känner mig trygg med piloten här med oss. Jag med. Han verkar erfaren och lugn. Tänk att folk färdades så här redan på 1700-talet. Ja, den första ballongfärden var i Frankrike 1783. Det är spännande att vara en liten del av historien. Jag är glad att vi gjorde det här tillsammans. Jag också. Det är ju ett minne för livet. Hej Anna. Titta vad jag hittade i en låda i morse. Oj, vilken gammal nyckel. Var hittade du den? Den låg i min farmors gamla byrå hemma hos mig. Har du någon aning om var den öppnar? Nej, ingen alls. Jag tycker den ser mystisk ut. Det är spännande. Har du frågat din familj? Ja, jag smsar min pappa, men han vet inte heller. Kan den vara till ett gammalt skåp eller kista? Kanske. Eller till ett hus som inte finns längre. Min mormor hade en sådan nyckel till sitt sybord. Intressant. Undrar om detta är något liknande. Kan du se några bokstäver eller märkning på den? Här står Stockholm 1953. Det är ganska gammalt. Kanske är det från ett hotell i Stockholm. Ja, det kan vara. Min farmor bodde där förr. Visste du att gamla nycklar ofta var handgjorda? Nej, det visste jag inte.
Fräckt. Mycket hantverk. Nyckeln är ganska tung också. Kanske till en dörr. Kanske en dörr i ett hyreshus eller en port. Eller kanske ett slott. Tänk om det finns en skatt. Man kan alltid drömma. Det vore något. Har du några gamla kort hemifrån, farmor? Jag har ett fotografi på henne framför en port. Kan det vara den dörren nyckeln går till? Jag jämför det, men nyckelhålet ser annorlunda ut. Synd. Men nyckeln själv är fin. Som en souvenir. Ja, kanske ska jag göra ett halsband av den. Det låter som en kul idé. Vackert och personligt. Tack. Kanske kan jag bära med mig lite historia då. Har du fler gamla saker från din familj? Ja, några brev och farmors gamla kokbok också. Vad roligt. Sånt tycker jag om att bevara. Jag också. Det känns som att tiden står stilla ibland. Hej Erik! Du är tidig på stationen idag. Hej Anna. Ja, jag gillar att vara här i god tid. Varför kommer du alltid så tidigt till stationen? Jag blir stressad om jag tror att jag kan missa tåget. Vad gör du medan du väntar så länge? Jag brukar läsa eller dricka kaffe här. Men det är ju oftast lugnt på stationen. Precis. Jag tycker om lugnet före resan. Är det samma när du flyger från Arlanda? Ja, absolut. Jag är alltid tidig, även på flygplatsen. Du kanske är lite för försiktig ibland? Kanske. Men jag gillar inte att stressa. Jag kommer ofta i sista minuten och springer dit. Men ibland oroar jag mig också för att bli sen. Det är typiskt svenskt att vara i tid, du vet. Man säger faktiskt att svenskar älskar att köa. Ja, vi är kanske lite ordningsamma. Hur tidigt kommer du till tågstationen egentligen? Ofta minst 30 minuter före avgång. Oj, 30 minuter. Det känns länge för mig. Men då kan jag hitta perrongen i lugn och ro. Det är sant. Det kan vara lite svårt ibland. Jag vill också hinna köpa kaffe eller en bulle. Säljer de kanelbullar på den här stationen? Ja, det finns ett café där borta som har jättegoda bullar. Bra att veta. Då kanske jag också kommer hit tidigare. Vi kan ta kaffe och bulle nästa gång vi reser. Gärna. Då blir väntan lite trevligare. Och vi slipper stressa till tåget tillsammans. Jag ska försöka komma i tid nästa gång. Lovar det. Du kommer nog gilla det när du provar. Tack för tipset, Erik. Nu känns det redan bättre. Hej, Erik. Tar du alltid av dig skorna hemma? Hej Anna. Ja, det gör jag alltid. Du då? Ja, jag tycker det känns rent och trevligt. Jag håller med.
Det blir ju mindre smuts inne. I mitt barndomshem tog vi alltid av oss skorna. Mina föräldrar sa att det var hövligt. Samma sak hos oss. Det är vanligt i Sverige. Jag har hört att det inte är så överallt. Nej, i många länder behåller man skorna inne. Jag vet. Min kusin från Tyskland blev förvånad. Jag hade en vän från USA. Han visste inte heller. Intressant hur olika det kan vara. Verkligen. Jag tycker det är skönt utan skor. Det är ju mer bekvämt också. Har du inneskor eller tofflor hemma? Ja, jag har alltid mina tofflor i hallen. Jag gillar ulltofflor när det är kallt. Smart. Golvet blir kallt på vintern. Precis. Speciellt i gamla hus. Jag har lagt en matta här i hallen. Det ser mysigt ut. En matta hjälper mycket. Tack! Tycker du att det är oartigt att ha skor på? Lite faktiskt, men det beror på situationen. Jag frågar oftast gäster innan. Det är snällt. Alla vill olika. Brukar du be gäster ta av skorna? Oftast, ja. Jag säger det vänligt. Det är bra. I Japan är det också vanligt. Ja, där har de ofta speciella inneskor. Intressant hur traditioner sprids. Ja, vissa saker är bara logiska. Så bra att vi har plats för skor vid dörren. Ja, det gör allt enklare och snyggare. Hej Erik! Letar du efter din bil igen? Ja, jag glömmer alltid var jag har parkerat. Det är svårt i så stora parkeringshus. Igår tog det 10 minuter att hitta bilen. Oj då! Hur kan du glömma varje gång? Jag tänker alltid på annat när jag kliver ur bilen. Sedan minns jag aldrig platsen. Brukar du ta en foto av platsen med mobilen? Ibland, men ofta glömmer jag det också. Du är hopplös, Erik. Jag vet. Det är verkligen pinsamt. Det händer faktiskt många här i Stockholm. Min bror tappar också bort bilen på parkeringsplatser. Det känns lite bättre att höra det. Vi kan försöka komma ihåg tillsammans i fortsättningen. Bra idé. Vi står på rad 4 nu, eller hur? Ja, nära den blå skylten där borta. Jag borde skriva upp det i mobilen direkt. Eller så kan du använda en parkeringsapp. Finns det appar för det också? Ja, parkeringsappar. Visa var bilen står. Teknologin räddar mig kanske en dag. Eller du kan minnas skylten på väggen. Till exempel B2. Sant. Jag ska försöka komma ihåg det nästa gång. Visste du att det finns världens största garage i Chicago? Nej, hur stort är det? Det har plats för över 10 000 bilar. Oj, då är det ännu svårare att hitta bilen. Verkligen.
Vi har ju ganska lätt här. Ska vi gå en sväng så kommer du ihåg platsen bättre. Ja, och kanske kan du hjälpa mig nästa gång också. Såklart! 2 huvuden minns bättre än 1. Hej! Jag vill hyra en kajak för första gången. Hej! Vad roligt du är på rätt plats. Hur fungerar det att hyra en kajak här? Du väljer kajak, får flytväst och paddel av oss. Behöver jag ta med något själv? Nej, allt du behöver ingår i hyran. Är det säkert för nybörjare att paddla här? Ja, vattnet är lugnt och vi hjälper dig med instruktioner. Hur länge får jag ha kajaken? Du kan välja mellan 1 eller 2 timmar. Vad kostar det för en timme? Det kostar 150 kronor per timme. Vilken rutt rekommenderar du för nybörjare? Följ ån mot parken och tillbaka. Det är enkelt och vackert. Hur lång tid tar den turen ungefär? Det tar runt 1 timme om man tar det lugnt. Behöver jag tänka på vädret idag? Det är soligt nu, men ta med solskydd. Regnar det ofta här i Göteborg? Ja, vädret kan ändras snabbt. Ha koll på molnen. Behöver jag simkunnighet för att hyra? Ja, det är ju viktigt att du kan simma. Vad händer om jag välter med kajaken? Flytvästen hjälper dig hålla dig ovanför vattnet. Och vi har alltid räddningsutrustning nära till hands. Hur tung är kajaken? Klarar jag bära den själv? De väger omkring 15 kilo. Men jag hjälper gärna till. Måste jag boka i förväg eller kan jag hyra nu? Du kan hyra direkt här och nu. Inga problem. Tack. Behöver jag lämna ID eller depositionsavgift? Ja, vi behöver se ditt ID. Men ingen deposition krävs. Vad rekommenderar du för kläder under paddlingen? Mjuka, bekväma kläder som tål att bli lite blöta. Och glöm inte solglasögon om det är ljust. Hur många kajaker brukar ni hyra ut? Oftast mellan 10 och 20 stycken, särskilt på helger. Det låter populärt. Kajak är alltså vanligt i Sverige. Ja, många svenskar älskar att paddla i naturen. Vad fint det är ikväll, Erik. Så många stjärnor. Ja, Anna. Himlen är verkligen klar ikväll. Jag älskar att sitta här ute på fältet med dig. Jag med. Det är så lugnt här i utkanten av Uppsala. Har du satt upp teleskopet ordentligt? Ja, det fungerar perfekt. Vill du titta först? Gärna. Men först vill jag ta lite av termosen. Vi har varm choklad med oss, visst? Exakt. Inget slår varm choklad en kylig kväll. Här, varsågod. Jag tog också med kanelbullar. Vad gott. Tack. Svensk fika under stjärnorna. Visste du att Karlavagnen syns tydligt just nu?
Ja, jag lärde mig om den redan som barn. Den är en del av Stora björnen, eller hur? Precis. I Sverige kallar vi den Karlavagnen. Fint namn. Titta, där är den. Vill du se på månen genom teleskopet nu? Gärna. Jag har aldrig sett den så nära förut. Okej, försök att fokusera långsamt. Oj, jag ser kratrar. Det är fantastiskt. Visst är det häftigt? Månen känns så nära. Du borde prova nu också. Tack. Jag vill se Saturnus senare ikväll. Ja, när den stiger upp över träden. Vi har gott om tid. Skönt med en varm filt. Den behövs när det blir kallare. Stjärnskådning är ju en svensk sommartradition ibland. Jag förstår varför. Naturen är magisk på natten. Tycker du det är för kallt nu? Nej, det är perfekt med dig här och lite fika. Då kan vi sitta här och prata hela natten. Ja, jag hoppas vi ser ett stjärnfall också. Hej! Välkommen till vårt lilla flygfält. Hej! Tack så mycket. Det ser mysigt ut här. Ja, det är väldigt lugnt här. Speciellt på morgonen. Hur länge har det funnits? Fältet öppnade redan 1954. Många piloter lärde sig flyga här. Intressant. Finns det många plan här? Vi har ungefär 10 små flygplan idag. Ser ni mycket trafik på vardagar? Nej, mest på helgerna och fina sommardagar. Får man ta lektioner här? Absolut. Vi har en flygklubb med utbildning. Hur lång tid tar det att lära sig flyga? Ungefär 1 år. Om man tränar regelbundet. Wow, det låter spännande. Ska vi gå mot hangaren? Där står några plan. Ja, gärna. Är det svårt att styra ett flygplan? I början är det lite svårt. Men det blir enklare. Man måste lära sig mycket om väder också. Blir det många flygningar på vintern? Nej, vi flyger mest på sommaren. På vintern är banan ofta täckt med snö. Har ni många medlemmar i flygklubben? Vi är ungefär 40 personer. Det är fler än jag trodde. Folk från hela området kommer hit. Kan man hyra ett flygplan, även utan licens? Nej, då måste en instruktör följa med. Förstår. Det är ju säkrare så. Precis. Säkerhet är alltid viktigast. Visste du att Sverige har många små flygfält? Nej, det visste jag inte. Ja, vi har över 200 stycken i landet. Vilket härligt väder för en film utomhus, Erik.
Ja, Anna. Det är perfekt. Jag ser verkligen fram emot det. Jag också. Jag har tagit med en varm filt. Det kan bli lite kyligt senare på kvällen. Smart av dig. Jag tog med 2 stolar så vi sitter bekvämt. Och jag packade några snacks, chips och choklad. Åh, lyxigt. Vill du ha lite läsk också? Ja, gärna. Tack. Vilken film ska vi se ikväll? Det blir en klassiker från Astrid Lindgren, tror jag. Jag älskar Pippi Långstrump. Den är alltid rolig. Samma här. Så många barndomsminnen. Titta! En fjäril. Den flög precis förbi oss. Den är vacker. Visste du att Sverige har många fjärilar? Nej, det visste jag inte. Jag lär mig något nytt varje dag. Blev du biten av någon mygga än? Jag hoppas inte. Nej, inte än. Men jag har myggmedel ifall det behövs. Bra. Jag gillar verkligen känslan här ute. Så mysigt. Ljuset är så fint nu. Det blir nog en vacker kväll. Jag ser projektorn där bakom oss. Allt är nästan klart. Har du testat utomhusbio tidigare? Nej, det här är min första gång. Och din? Jag har varit på en i Göteborg en gång. Det var superkul. Nästa sommar kan vi ta med vänner och göra det igen. Ja, det blir ännu roligare med fler. Solen går ner. Snart börjar filmen, tror jag. Spännande. Jag känner mig som ett barn igen. Jag med. Vill du ha lite choklad nu? Gärna. Tack, Erik. Och vill du ha chips? Ja, tack. Perfekt med lite salt och sött tillsammans. Har du sett Pippi på teater? Det brukar vara populärt här. Nej, men jag skulle gärna göra det någon gång. Vi kan planera det i höst, om du vill. Det låter toppen. Nu börjar filmen. Tyst nu. Titta, Hanna. Så många olika pooler här. Ja, Erik. Vilken storlek tycker du passar oss bäst? Kanske en lite större. Så att barnen får plats också. Den här är 3 meter lång. Den ser rymlig ut. Men behöver vi verkligen en sån stor pool? Bra fråga. Vår trädgård är inte så stor. Här står måtten på lådan. 3 gånger 2 meter. Det kanske blir lagom ändå. Vilket material är den gjord av? Det står PVC. Är det ett bra material? Ja, PVC är starkt och håller länge. Men det är bra att inte lämna den ute på vintern. Just det. Vi måste tänka på att ta hand om den. Hur fyller vi den med vatten, tror du? Vi kan använda vattenslangen från utekranen. Smart. Tar det lång tid att fylla den? Kanske en timme. Det beror på vattentricket. Hur rengör vi poolen då? Vi kan köpa en liten håv och
ett filter. Eller använda en hink för att ta bort smuts. Och vi måste byta vatten ibland, eller hur? Ja, kanske varannan vecka. Om det blir smutsigt. Vad gör vi med poolen efter sommaren? Vi torkar den och lägger den i förrådet. Vi borde köpa en förvaringsväska också. Det skyddar mot mögel. Visste du att många i Sverige har pool på sommaren? Ja, jag har läst om det. Det är populärt med poolpartyn. Barn gillar att leka och bada hemma tillsammans med sina vänner. Vi kan bjuda in grannarna från Uppsala någon dag. Bra idé. Det blir roligt för alla. Så ska vi välja den blå poolen? Ja, den ser bäst ut. Ska vi ta den? Jag tycker det. Då blir det sommar på riktigt.